Hej, jag heter Anders Nobel. Jag jobbar på Iradia. Iradia är ett svenskt företag som har funnits på branschen sedan 80-talet och vi är en av världens äldsta tillverkare av medicinska lasrar. Det ni ser framför mig här är våra nya generationer av midlasrar och midlight. Här har vi bärbara midlight som inte kräver någon sladd. Mindre enheter, det finns 5 olika lasersorter där. Här är nya midlaser i tredje generation. Första generation kom vid 80-talet och finns fortfarande ute på marknaden. Denna variant är lite annorlunda. Den har digitala displayer och olika stora huvuden och lasertyper. Idag har vi 5 olika typer av lasrar som man kan välja mellan. Vi tycker att vi är lite som en godisaffär för den som älskar laser. Man kan välja blått ljus, grönt ljus, rött ljus eller 2 olika typer av osynligt infrarött ljus. Det här är ju svenska produkter ni ser, tillverkade i Sverige, i Stockholm. Och vi är lite kända för, eller vi är väldigt kända för att vi har en väldigt hög kvalitet och våra lasrar lever otroligt länge. Vi räknar med minst 15 år och ett stort skäl till att välja Iradia är vår snabba service. 904 är en superpulsad laser som är vår Iradias favoritlaser. Vi har haft den i 30 år. En fördel med den här är att man kan använda till exempel 2 stycken såna här stora huvuden samtidigt och täcka stora ytor på väldigt kort tid. På det här nya systemet, till skillnad från den andra generationen, så kan man använda 2 olika lasertyper samtidigt. Det finns 2 olika displayfönster. Det som är nytt med den här är även det att den går att köra batteridrivet. Så den funkar bra i stall och på bussar och idrottsplaner och liknande omklädningsrum. Mycket lättare i vikt. Och sist men inte minst så är den godkänd enligt den medicinska standarden för EU, vilket mycket få produkter är, och den kan användas i princip alla sjukhus.